Välkomna hem till mig och Biskopsgården i Uppsala, Jakob och Helena. Tack. Vad kul att ha er här. Tack så mycket, jätteroligt att få komma. Och vi ska prata om din bok, Jakob. Att ge plats för den andre. Religionsdialog, ersättningsteologi och Mohammed som profet. Det ska bli jättespännande. Mm, verkligen. Och jag tänkte, Helena, Jakob är ju här för att han har skrivit boken. Men varför är du här, tror du, på det här samtalet? Jag tänker att jag har blivit inbjuden för att jag är församlingsherde i Flemingsbergs församling. Och vi lever i en mångkulturell och mångreligiös värld där. Och Flemingsbergs församling är dessutom med i nätverket Framtiden bor hos oss. Och där är vi ett 30-tal församlingar som har erfarenheter ifrån det här mångreligiösa och mångkulturella samhället och livet. Så förhoppningsvis ska jag kunna bidra med tankar och erfarenheter från det sammanhangen. Jättebra, och det är väldigt bra att du har ett församlingsperspektiv på det här, för det vill vi ha i vårt samtal. Så kanon, och jag hoppas kunna bidra själv med det också. Jag är ju biskop i Uppsala stift och jag sitter också i Sveriges interreligiösa råd som nu har funnits i 10 år, och där sitter jag som representant för biskopsmötet. Så jag tror att jag kanske kan bidra lite med det perspektivet också. Men församlingsperspektivet tycker jag är viktigt att vi har som centrum i våra samtal idag. Och du, Jakob, du är ju här för att du har skrivit boken. Och Helena och jag har läst den här med stor behållning. Och du använder en bild av en buss. Det är en jättefin bild på framsidan också här av säten. Men du återkommer ofta till det där med en buss. Och jag tänkte att om du tänker dig att du sitter i bussen en dag. Okej. Ja. Och framför dig så råkar det sitta 2 stycken församlingsmedarbetare i Svenska kyrkan som du inte känner. Men de har läst den här boken. Och nu sitter de och pratar om den. Ja. Och du hör vad de säger. Vad hoppas du att de säger då? Oj då, vilken bra fråga. Jag hoppas att de säger... Och det här har jag inte tänkt på. Jag hoppas att de säger... Det här är viktiga frågor för kyrkan, men också för samhället i stort. Och jag hoppas kanske att de säger att... Att de pekar ut lite olika områden där de inte håller med, men där de säger att det är tydligt att boken ändå argumenterar tydligt förankrad i kristen tradition, i tron på Gud, i Jesus Kristus. Och ändå så kan vi tycka och tänka olika, kanske så. Ja, men det tror jag att sånt samtal kan mycket väl tänkas föras på bussar här framöver. Det tror vi. Det här är ju en bok som handlar om det här med dialog och religionsteologi och religionsdialog. Hur är det egentligen? Har vi i Svenska kyrkan någon särskild syn på andra religioner? Någon särskild religionsteologi, tycker ni? Jag tänker att det är ett område där vi åtminstone inte har... Alltså Svenska kyrkan på någon slags officiell nivå har inte satt ner foten på ett tydligt sätt. Och jag tänker att det är ganska klokt. Det här är frågor som, där det behöver finnas ett visst svängrum. Vi vet på vilken grund vi står som kyrka. Men det finns också ett svängrum när det gäller tolkningar. Men det betyder inte att allting är fullständigt godtyckligt eller likgiltigt. Vi talar om i biskopsbrev, i uttalanden från läronämnd och sådär, om att vi, och till och med kyrkoordningen säger ju att vi som kristna är kallade att söka Guds tilltal i mötet med varje människa oavsett religiös tillhörighet. Här finns en slags öppning för något mer än det strängt exklusivistiska, så att säga. Så nej, men ändå inte helt godtyckligt skulle jag säga. Jag tänker också att hela bredden på något vis finns, ja, kanske i varje församling, varje kyrka. Men jag tänker att utifrån min erfarenhet i Flemingsberg, men kanske också nätverksförsamlingarna och kanske de flesta församlingarna i Svenska kyrkan. Vi vill ju jobba med att vara öppna, inkluderande, accepterande. Och det... Det blir ju någon sorts avstamp också, de värderingarna, in i hur vi förhåller oss gentemot människor av annan tro. Så även om inte vi har definierat någon religionsteologi riktigt så lokalt, eller kanske inte ens kyrkan som helhet,
så tänker jag det finns den där inställningen ändå. Jag tänker också det, jag känner igen det. Jag har ju mycket samtal med studenter som ska ut i prästtjänst eller diakontjänst. Och även tidigare som lärare där vi har pratat just om religionsdialog och religionsteologi. Och jag tycker att jag märker liksom, det är många unga människor eller yngre vuxna som vill ut i kyrklig tjänst. Som har ett förhållningssätt som är att jag har funnit sanningen i min tradition. Nu är jag öppen för andra. Jag kommer att stå tydligt för att den här traditionen är jag trygg i. Så jag skulle säga, om man ska sätta en etikett, att vi är ganska inklusivistiska tycker jag i Svenska kyrkan. Vi vet var vi står, men vi är också öppna för att Guds tilltal finns hos andra personer också. Så det tror jag kanske. Men jag håller med där som du säger det, att det är nog ganska smart att vi inte sätter ner foten för tydligt. Nej. Utan att det finns en mångfald där. Vilka frågor skulle du säga som jobbar liksom på lokal nivå är de absolut allra mest brännande i mötet med andra religiösa traditioner? Jag tänker att religionsdialogen för oss väldigt mycket handlar väldigt mycket om relationer. Allt helt enkelt vara på människor och grannar och finnas tillsammans i en by eller ett samhälle. Och ibland tänker jag att nästan att de just religionsteologiska frågorna knappt är närvarande. För att vi finns där som medmänniskor och vi vill tillsammans verka för att det ska vara en god plats att bo på där vi är. Och kanske för att vi vet att vi har lite olika inställning till olika saker, så kanske det ibland man avstår att liksom lyfta det. Det går kanske inte att säga att det inte vore viktigt, men det är som att ibland så räcker det nästan bara med det här mötet människor emellan, och vi möter varandra med någon sorts öppenhet och acceptans. Jag vet att du är muslim. Du vet att jag är kristen. Och vi respekterar varandra. Och vi finns här tillsammans. Jag tänker det är min erfarenhet också att åtminstone första nivån ofta är ganska praktiska frågor egentligen som man samverkar kring. Det handlar om att lära känna varandra, att skapa trygghet för både den egna församlingen och för andras. Och det handlar om frågor om att hitta... Liksom, kan vi hjälpas åt att hitta, vi behöver en bönelokal eller vi skulle vilja diskutera den här frågan som har med integration och skola att göra eller sådär. Att det är ganska mycket den här praktiska och när samverkan fungerar så upplever jag hur både judar, kristna och muslimer och människor av annan tro säger att det här är som ett skyddsnät för mig när antisemitiska attacker, kristofoba eller islamofoba attacker sker, så vet jag, vi står inte ensamma, utan här är våra kristna och andra systrar och bröder med också. Så det tänker jag, så ser det nog ut på ganska många håll, tror jag. Och jag tror inte det betyder att de teologiska frågorna är oviktiga, för de, precis som du säger, de finns där under och de kan komma fram efter ett tag, men det är sällan de första och mest akuta frågorna. Jag känner igen det därifrån Sveriges interreligiösa råd också. Ja. Att just det här att få tillsammans prata om hur har vi det som religiösa människor i Sverige? Och när någon utsätts för någonting som inte är bra eller acceptabelt, så finns de andra som en liksom uppbackning. Och just det här också att lära känna varandra, det tycker jag är jättefint. För på mötena som vi har så är det alltid ett trosamfund som får berätta om sig själva. Och det är ju jättelärorikt. Det är ju så spännande alltså. Ja, men för jag tänkte mycket, för det har skrivits också, ja, men religionsdialog är samverkan väldigt mycket. Och jag tar nog nästan ner och säger att religionsdialog är relationsdialog. det är där den bottnar för oss i vårt närsamhälle. Och att människor vågar komma in i kyrkan, människor vågar använda våran ljusbärare som sin böneplats. Det kan bli ett heligt rum, för deras egna heliga rum finns lite för långt bort, för lång resa. Men de kan känna att här kan jag våga gå in, här får jag vara med den tro som är min.
Och jag tänker att de gånger så, som det här relationsbyggande nätverket finns på plats, vilken styrka det är, inte bara för trossamfunden utan för hela lokalsamhället när någonting händer. Att den här, det finns en slags infrastruktur redan från början där man kan dra i trådar, kontakta, hjälpa varandra och så. Det tror jag att både politiker och samfundsrepresentanter kan vittna om i många liksom små och större krissituationer som inträffar också. Jag menar, vi bygger inte bara för kris, men det är ändå någonting som, där det är tydligt att just finns där på plats innan så gör det stor skillnad. Mm. Och det där känner jag igen också från liksom mitt perspektiv som biskop. Att just det här med när våra ungdomar inte mår bra, då blir de här interreligiösa nätverken jätteviktiga. Ja. Vad kan vi göra tillsammans för att det ska vara barn och unga ska kunna växa upp här ordentligt? Och då gäller det att de finns på plats redan innan man får den där frågan, nu hände någonting. Ja. Så att det där tror jag är... Du fokuserar ju i boken på just judendom och islam särskilt. Och det är väldigt, tycker jag, väldigt pedagogiskt upplagt. Man kan liksom läsa det ena kapitlet en termin och så läsa nästa kapitel nästa termin och så utan att ha tappat tråden, så det är jättebra gjort. Och jag tänkte vi ska fokusera lite också på just islam och judendom. Mm. Och då tänkte jag, Helena, du, hur ser arbetet eller samarbetet just ut med de muslimska församlingarna i ditt sammanhang? Just i Flemingsberg så finns det en moskélokal. Och nej, men om det inte hade varit för relationer så hade inte religionsdialogen funnits där, tänker jag. För det är svårt att få till de där råden. Och det vet jag, det är många av våra, om man nu representerar just Framtiden bor hos oss, man liksom kämpar med att få till de där lokala råden. Och de kanske uppstår och så ebbar de ut och så försöker man ta nya tag. Och det finns på dagordningen, som flera säger, att vi skulle försöka jobba för att få till det här. Och ibland lyckas man få med kommunen, ibland inte. Nu tappar jag tråden. Ja, just det. Men hur funkar samarbetet bra? Ja. Då funkar det ju nästan mer egentligen att vi går bort någon gång och liksom knackar på och kliver in och ser om det är någon där och kanske säger hej. Eller vi ser varandra på gatan. Och jag tänker att för 2 år sedan som vi hade de här terrordåden. Mm. Där det ju skedde ett mot en kyrka och så kort därefter mot en moské. Och där väcktes ändå relationen lite grann till liv igen. Att gå till varandra och liksom uttrycka sin sorg över det som har hänt. Men sen så är vi liksom tillbaka i någon sorts vardagsliv. Sen har vi också hos oss Ibn Rushd har etablerat en lokal plats där. Och det har ju förstärkt vår möjlighet att ändå också mötas egentligen runt i studieförbunds- och folkbildningssammanhang. Och där letar vi vår väg. Men sen så tänker jag mycket med det interreligiösa, jag tänker också med religionsdialogen. Vi ser ju, känner igen människor från av annan tro för deras attribut, kanske så. Men vi vet att vi har inte de har inte sin lokal, sin plats, utan de kanske åker till Botkyrka eller Södertälje eller någon annanstans. Och det försvårar ju lite grann att hitta också de här mer formella strukturerna. De bor och blir inte på samma plats. Nej. Och det är kanske där de här mer övergripande interreligiösa råden då kan ha sin plats, att ledarna för de olika religionerna möts. För att det är svårt att få till det lokalt. För egentligen så är det bara hos oss muslimerna som vi skulle kunna etablera ett interreligiöst råd med. Och vi skulle behöva kanske samverka med Botkyrka till exempel för att få ytterligare andra religioner med. Ja. Det där är ju spännande, tycker jag, som du tar upp, att vi har vår indelning och sen kan liksom den geografiska indelningen är helt annorlunda inom andra religiösa traditioner. Och så. Nej, det stämmer ju inte. Nej. Och då hamnar vi i att jaha, hur fixar vi det här? Så det är bra. Jag känner också igen det här, jag tänker just att få mötas. Jag var på en av mina visitationer, så var det så att det var en imam inbjuden och för att träffa mig, och det tyckte jag också var jättehärligt, liksom det där att få möta någon, den livslevande människa som är jag här, det är vi som är den här församlingen, eller här representerar jag dem. Det är ju oerhört viktigt att säga hej på gatan, kunna knacka på, som du säger. Du skriver ju, Jakob, om det här med profetbegreppet. Jättespännande.
Och den här frågan om vi kan se Mohammed som profet. Mm. Och det fick man att tänka att vi har ju väldigt lätt för att säga att Greta Thunberg är profet. Mm. Varför är det så svårt för oss att tänka att Mohammed skulle vara en profet? Men jag tror att det finns någonting i själva föreställningen att någon kommer 600 år efter Kristus och med framgång vittnar om den enda guden som är väldigt utmanande för den kristna självbilden. Och jag tror att det är någonting som vi har liksom, i den kristna idétraditionen kämpat med ända sedan dess. Den skotske prästen och islamologen William Montgomery Watt, jag har skrivit upp det här, säger bland annat så här: ingen av historiens stora gestalter är så illa omtyckt i väst som Muhammed. Västerländska författare har mestadels varit benägna att tro det värsta om Muhammed, och när helst en motbjudande tolkning av en händelse varit möjlig har den accepterats som ett faktum. Och jag tänker att det här finns ett liksom teologiskt grundat bagage av nidbilder som vi behöver göra upp med. För mig så ser jag inte frågan om liksom, kan vi använda profet eller inte. Det är inte den viktiga frågan egentligen. Jag använder det mer som en metod för att fördjupa en fråga om liksom, vad kan en kristen tänka och lära om Muhammed bortom de här karikatyrerna och nidbilderna. Och det tänker jag, det tror jag det är viktigt att liksom, på något sätt bli varse den liksom också teologiskt grundade historia som finns och försöka att nå bortom den. Sen måste vi liksom hitta det. Målet kan aldrig vara att kristna ska tala om Muhammed som profet på samma sätt som muslimer gör, och än mindre att liksom på något sätt appropriera honom som en kristen profet eller så, inte alls. Men jag tror att själva den teologiska reflektionen skulle vi behöva ägna oss åt. Och Jag tyckte det var väldigt... Jag fick en sån liksom självrannsakan i mig när jag läste det avsnittet just och funderade så här, men vänta här nu, det här har inte jag tänkt igenom på något vis. Alltså, hur ser jag egentligen på det här? Så det tycker jag, och det tror jag är väldigt väsentligt. Jo, jag reflekterar också över det. Men samtalet om Mohammed, det finns inte. Nej. Hos oss i alla fall. Men däremot ett samtal om Jesus. Mm. Just utifrån att snarare kanske en muslim väcker det samtalet. Uh-huh. För att de också vet. Och det kanske är ett behov att också ändå på något vis anknyta. Uh-huh. Och liksom ha en gemensam plattform. Uh-huh. Och där möts vi då runt ett samtal om Jesus. Eller Maria. Uh-huh. Som också blir en gestalt som vi kan samtala om och fundera hur våra olika liksom, relationer och tankar om henne är. Uh-huh. Men Mohammed... Nej, och jag tänker att muslimer har ju på det sättet ett litet försprång i det att många av de kristna gestalterna finns närvarande i den muslimska traditionen också. Men vi förstår och tolkar det på olika sätt såklart, men just som du säger, det finns lite anknytningspunkter, det finns lite missförstånd att försöka reda ut och det finns lite olikheter att belysa och sådär. Men vår blick på islam, där är det något lite annat. Också när du skriver om judendomen så är du inne på det här med nidbilder och bilder av den andre förstås. Mm. Mm. Och där gör du ju något väldigt spännande, för du tittar på psalmer och predikningar. Mm. Och det fick åtminstone mig att tänka liksom att ja, precis, det här sjunger vi, det här lyssnar vi till. Det här var väldigt konkret, det här är verkligen någonting som vi möter. Ja. Berätta lite, hur fick du den tanken att det var just psalmer och predikningar som intresserade dig? Mm. Men jag upplevde att ersättningsteologi används, att dels att vi kanske har lite vaga föreställningar om vad det är för någonting, och att ibland när vi diskuterar det så diskuterar vi det som någonting långt bort som någon annan har problem med. Och då tyckte jag att det var intressant att vända blicken lite närmare den tradition som jag står i. På vilket sätt finns det där? Och då skulle jag säga att vi på sätt och vis har kommit en bra bit på vägen när det gäller liksom viljan att ta avstånd från ersättningsteologi. Det hör jag aldrig någon debatt om. Utan jag menar, det är vi bestämda att göra. Det vill vi verkligen. Men sen
faktumet att judisk och kristen tradition är så nära sammanflätade gör ju ändå att det är så lätt hänt också på ett lite obetänksamt sätt att den kontext som Jesus står i blir kontrasten som man tar avstånd från. Och det tycker jag det ser vi i vi ser ofta att det är någonting som hamnar ganska nära vårt det kristna andaktslivet, och det tycker jag det gör det ju både relevant och allvarligt kanske egentligen också, att vi ser det, du pratar om bilder, det ser vi ju i kyrkmålningar, det skriver jag inte så mycket om i den här boken, men liksom vi kan se den i kyrkmålningar hur Bibelns skurkar så att säga utmålas i antijudiska stereotyper, medan de goda personerna inte gör det, sådär Kain, Abel och sådär. Men då också när det gäller andaktslivet i psalmer och predikningar. Ja, precis. Ja. Du reagerade också liksom kraftfullt här. Ja, men det är en viktig liksom, så här, påminnelse. Nej, men jag håller med, viljan finns ju och medvetenhet rätt långt. Men vi behöver påminnas. För jag har varit den psalmen också. Ja, men så tror jag att du sa, jag vet inte om det var på föredraget jag lyssnade på, där med att det kanske också finns en möjlighet att rädda vissa psalmer. Men att behovet av att ändå lite analysera, reflektera, medvetandegöra oss, den där psalmen. För jag kunde nästan bli lite rädd, nej, men nu vågar jag inte välja psalmer på söndag. Men vi behöver skapa samtalet och fundera över vad säger den här psalmen eller min... Och att också kanske våga säga till varandra runt en predikan. Ja. När du formulerar dig så där, så tänker jag att bli mer medvetandegjorda. Så det var väldigt bra att få bli påmind, tänker jag, i det kapitlet. Ja. Och om dokumentet Guds vägar. Ja. Som jag tänker, för jag frågade bara runt lite grann så här, bland mina präster. Guds vägar, vad känner du? Det där gamla dokumentet. Ja. Så det behöver ju... Bra att det får lyftas igen. Så tänkte jag också, för jag blev också tänka, jag lever ju ganska mycket med Guds vägar eftersom det återkommer i läronämndens diskussioner. Och du sa ju också det att läronämnden funderar ju kring hur yttrar vi oss om andra religiösa traditioner och sådär. Men det måste ju också få leva i församlingssammanhang, tänker jag. Och det är ju inte ett särskilt långt dokument och inte svårläst. Så att det är 8 sidor, tror jag, som man kan snabbt titta på det där och fundera liksom kring det. Så det där hoppas jag verkligen att det kommer, för att jag fick också som en liksom slag i magen, vad säger jag som predikant egentligen, kanske ska ha det här inte bara aktuellt när jag sitter i läronämnden, jag kanske också ska ha det när jag väljer psalmerna och vad jag säger om dem. Vi pratar ju en hel del om framtiden i Svenska kyrkan nu, och ibland ganska mycket om de ekonomiska förutsättningarna som kommer att ändras. Och jag undrar, tror ni att det finns en risk för att det här med religionsdialog är någonting som man rationaliserar bort i besparingstider? Att det är något extra lyxigt som man kan unna sig när man har pengar men inte annars? Ser du en sån risk? Lokalt, eftersom jag också tänkte att religionsdialog för oss så mycket handlar om relationer. Så förändras det kanske inte direkt av ekonomiska situationer. Utan vi fortsätter med relationer. Men det är klart att blir det åtstramningar, vi måste skära ner på antalet medarbetare också lokalt i en framtid. Det är klart att då blir det kanske minskad tid för de där relationerna. För att då har vi andra saker som vi behöver hålla ställningarna i. Så kan det vara. Men det är klart de här andra, kanske lite övergripande centrumen som du också nämner i boken, de är ju kanske lite mer förfärdade då med när det blir ekonomiska nedskärningar, för då är det ju både kanske anställda och det är lokaler och allting. Och då behöver vi ju hitta andra former för det i så fall då. Hur fortsätter vi hålla? För vi kommer liksom inte ifrån den, tänka. Den finns, den är här. Och vi måste hitta vägar för det. Hur ser det ut, tycker du? Ja, men jag delar bilden av att det finns ändå en ganska bred liksom övertygelse om att vi kan inte välja bort det här. Det är en del av ett lokalt fredsarbete som vi måste göra. Men det är klart att
även med den viljan så i faktiska prioriteringssituationer så kan det vara det som får stryka på foten. Jag kanske upplever också att religionsdialogen har blivit något mer kontroversiell kanske de senaste 4-5 åren eller något sådant. Det har börjat föras en diskussion som handlar om liksom, vem kan man prata med? Hur mycket måste man veta om någon för att kunna samverka? Och om den personen har pratat med någon annan, vad betyder det? Och så där. Och, jag vill inte liksom vifta bort den frågan, för den behöver tas på allvar. Men samtidigt, är det så att vi ser det som ett fredsarbete så kan man inte bara prata med sina vänner, utan då måste det vara en lite bredare ansats. Och det här är, mycket av detta har med relationer att göra, men en del av det har med strukturer att göra också faktiskt. Jag tycker det är tydligt när det gäller de lite mer etablerade råden att i de fall som kommunen också ser värdet av detta, det är faktiskt i 2/3 av de lokala råden som kommunen är med på något sätt. Då finns en liten annan stabilitet. Det står inte riktigt och faller med liksom eldsjälar bara. Sådär. Och det tror jag kan vara en win-win-situation för både liksom staden och samfunden. Jag kan tänka också, för jag tror också att någonting håller på att hända. Jag känner av de här strömningarna också. Jag tänker att vi som kyrka blir mer och mer medvetna om att just det, alla tillhör inte Svenska kyrkan och vi måste också nå ut med vårt budskap. Precis, och det här med mission betonas mer. Och liksom. Och då tänker jag, tror ni att det finns liksom en motsättning här emellan dialog och mission som vi har att hantera? Och hur förhåller sig egentligen de till varann? Har ni grubblat över det? Nej. Nej, det har jag inte grubblat över liksom, ja, men vår ambition att vilja berätta. Alltså, välkommen, bli medlem i Svenska kyrkan och i relation till just religionsdialogen. Nej. I någon sorts motsats. Nej, men jag tänker att det finns ju en spänning på något sätt som är intressant och kanske lite fruktbar till och med, tänker jag. Men som vi förstår missionsbegreppet så tänker jag att Så handlar det ju inte om att liksom sälja ett budskap. Vi ser ju mission som något större och bredare, tänker jag. Det handlar om att vara en del av Guds kärleksplan i världen. Och det handlar om att räcka evangeliet i ord och handling och sådär. Så på det sättet, så att se dialogen och de goda relationerna som du betonar, Helena, som ett uttryck för Guds mission, tycker jag egentligen är ganska lätt att göra. Och kanske egentligen också att dialogen, när den rör sig på en mer teologisk nivå, så betyder den ju att jag vittnar om de erfarenheterna som jag och kyrkan har om Jesus Kristus, samtidigt som jag nyfiket lyssnar på andra berättelser. Så jag menar, det finns ju en dimension av vittnesbörd i det också, även om vi inte vill liksom pracka på oss på varandra, så att säga. Så att jag menar, här finns en liten spänning, men jag tror inte att det är ett motsatsförhållande som vi behöver skapa av det egentligen. Nej, och jag vill någonstans tro att för många människor så ska vara något positivt att vi faktiskt har relation då och möter och samtalar med dem av annan tro, med den moskélokalen som finns hos oss. Och att det kan ge ett skäl till att faktiskt vara med och stödja kyrkan. Vilja vara medlem. För man ser att vi värnar friheten och öppenheten, mångfalden. Och försöker bygga någonting gott här runt omkring oss. Precis, det är ett vittnesbörd. Ett vittnesbörd. Utåt, liksom, mot. Jag gillar den här tanken på att det kanske finns ändå en fruktbar spänning här. Som gör att vi liksom kan få ett engagemang eller en liten utveckling eller fördjupning eller lite större medvetenhet kring religionsdialogens betydelse. Bara genom att upptäcka att vänta här nu, det skaver lite här. Där finns en utvecklingspotential. Det gillar jag. För jag tror precis som du säger här, Jakob, att vi har ju någon ambition om att vi ska vara trygga i oss själva och öppna för andra. Alltså jag vittnar om min tradition. Det här blir inte en synkretism. Vi blandar inte ihop det här eller tonar ner det som är viktigt för oss. Men jag ska vara öppen för andra.
Vad skulle du säga rent konkret är liksom viktigast för att vi ska nå åt det hållet? Hur får vi människor som är trygga i sig själva och öppna för andra? Ja, men det är nog också att, ja, men öppenheten och ärligheten någonstans. Att våga säga, nej men, ja, men lite ärligt, både beskriva förstås, stå för sin tro. Och det är väl där jag tänker ibland att just vänskapsrelationen underlättar. För att då kommer jag med mig själv. Det är inte bara teologi. Jag ska inte försvara någonting eller så. Utan jag får komma in bara med att det här är mitt hjärtas tro. Och vara ärlig i det. Öppen i det. Och då kan jag också lyssna in den andra. Vad tänker du? Vad tror du? Hur ser ditt liv ut? Om vi möts i tro och liv. Mer än i religion och teologi kanske. För då blir det så stort. Då, ja, att man ska stå upp för någonting mer än man kanske riktigt omfamnar själv. Men att möts vi i tro och liv. Då tror jag att både här, att vara sann mot sig själv och öppen mot den andra funkar bra. Dialogen är egentligen som vi pratar om. Jag tror du har helt rätt där, för om jag går till mig själv och riktar den frågan till mig. Hur blir jag en sån människa? Så är det ju väldigt mycket det här att få möta människor som faktiskt berättar om hur man praktiserar sin tro. Vad det här betyder för mig. Så att jag nyfiket får höra, ja vi lever i samma samhälle. Men våra liv och vanor ser olika ut. Ja, det tycker jag är spännande. För då, ja. Och jag tänker att jag måste få lyfta in barnen faktiskt. Ja, det tycker jag. Religionsdialog, när vi pratar om det så är det liksom lite vuxenperspektiv på allt. Men vi har sagt, inte minst de sista ett eller två åren, att var sker religionsdialogen någonstans? Ja, men det är bland barnen. Ja. Och det är med någon sorts självklarhet som de liksom, ja, men han äter inte det där, och nu fastar de. Och så leker man och så möts man i skolan. Och jag tänker vi vuxna kan föregå med någon sorts gott exempel och förebildligt och så. Men det är också barnen som vi måste ta med i att religionsdialogen då, så fall, och den här lättheten de emellan får fortsätta att finnas när de växer upp. Att det inte är något krångel med att vi är olika. Och de känner till hur det är för den ena och den andra. Och det är inte så märkvärdigt med det. Nej, bra. Det finns en sorts lätthet där hos barnen. Som jag tänker att vi som vuxen, eller jag vill liksom lära av och ta åt mig av. Vad tror du är viktigt? Jag håller med om mycket det som du säger, Helena. Och sen så, och som du sa Karin, och sen så tänker jag kanske att det ibland kan vara till hjälp att fundera för sig själv, varför går jag in i det här samarbetet? Vad bygger jag det här engagemanget på? Och med den, det behöver inte vara några avancerade, långa teologiska resonemang, men med Jesus som exempel, eller hur man nu vill uttrycka det, så tror jag att då är det sann mot sig själv kan på det sättet förankras ganska tydligt. Och jag tycker en av liksom mina frågeställningar i den här boken har också varit hur ser då judiska, muslimska och kristna dialogaktörer på den här, vad är syftet med dialogen och hur motiverar de det utifrån sin egen tradition? Och jag tycker det är så tydligt att det handlar inte om att liksom tona ner den egna traditionen eller sudda ut gränser, eller det är liksom inte de i respektive tradition som är beredda att liksom kompromissa med den. Utan det är ganska luttrade människor stadigt förankrade i sin egen tradition som på grundval av den, alltså med olika grundvalar, ändå samverkar för samhällets bästa. Och det tänker jag är ett fint vittnesbörd om just sann mot sig själv, öppen mot andra. Precis. Tack för det här samtalet vill jag säga. Och vi två vill säga till dig Jakob, tack för den här boken. Det var en bok som vi båda två tyckte var väldigt innehållsrik, men också väldigt pedagogisk och lättläst. Man måste inte vara insatt i de här frågorna eller kunna jättemycket innan man läser boken, utan man kan läsa den här boken som församlingsaktiv för att lära sig mer om det här. Så tack så mycket för den läsningen och för samtalet. Tack. Tack så mycket.